Nu ska vi ut på Barsebäcks golfbana och vi ska se vad den tål idag. Grabbar, är ni redo för lite tjejdäng idag? Åh, det var tyst det där. Mahemma-spelarna Marcus och Mika som guider och motståndare ger mig ut på Barsebäck. Jag tycker om Barsebäck, framförallt Seaside-hålen. Vädret kan ställa till det ibland, men det gillar jag. Under hösten och vintern satsar man nu miljoner på att förbättra greenerna. Målsättningen är hela tiden att tillhöra toppskiktet i Europa. Och under 2003 arrangeras två riktigt stora tävlingar. Ska det bli kul nästa år med Masters och Solen Cup här? Ja, det var roligt. Ja. Ja, precis. En nyhet 2003 blir att du kan få spela Mastersbanan som du säkert tidigare bara sett på TV. På Barsebäck finns också Sveriges första riktiga golfacademy. Här träffade jag Ingmar som har varit med sedan starten av Barsebäck 1969. Och han kan hjälpa såväl amatörer och proffs med både råd och tips. Mm. Där hittar vi inte mycket fel heller. Få bort den vänster sidan där. Det är en stark sen. Ta bort den lite. Ska vi se. Ja. Det ser ut som att du kommer mycket, mycket ledare igenom slaget. Mm. Ja, det känns bra. Ja. Ja, Ingmar, vad kostar det här kalaset då? Ja, detta ska jag bjuda dig på, men okej, 10% på vinsten med Europa-touren nästa gång. Okej, det är tur att det är långt till nästa Europa-tävling. Allt är byggt kring golfen i Barsebäck. Konferensanläggning, lägenheter, ett nybyggt hotell där rummen till och med har full svinghöjd. Fast det är klart, jag fick ju möblera om lite. Vad var det Ingmar sa nu då? Inte glida iväg. När man är i Barsebäck är en tur till Ven en trevlig utflykt. Bilen lämnar man på fastlandet för golfklubben här fixar hämtning vid kajen. Och här har vi den fina transporten till golfbanan. Hej på er! Hej! Transporten är som vädret den här dagen, fostrande. Men stämningen är ändå på topp när vi når själva banan på Ven. Man kan veta aldrig. Här på Ven, det är stark sol här va? Dra på lite så. Ja, så. Då droppar jag för tillfället vatten här. Ni är på grinen där på första slaget. Golfbanan heter Sankt Ibs. En niohålare som varje år arrangerar Telia Tour-tävling. Den är charmig och förvånansvärt bra. Snyggt slag! Ruffen består mestadels av äppelträd och det är lätt att hitta bollen om du missar fairway. Ja, vad tycker du är bäst med banan här och spela på den? Ja, det är ju det här att man kan gå och plocka äpple eller vad som helst under tiden att spela. Ja. Det måste vara otroligt fint i maj månad när allting blommar också. Ja, men höst, jag gillar hösten mer faktiskt. Ja, så du får käka. Ja! Golfbanan är uppkallad efter kyrkan Sankt Ibs som byggdes på 1100-talet. Ett känt landmärke bland båtfolk i Öresund. Tackar. Nu ska det bli gott med en pyttefanna med tillbehör. Ja. Sankt Ibs får pluspoäng för den familjära stämningen, gratis äppelängsbanan och för sin pyttepanna i det enkla, mysiga klubbhuset.
För 50 kronor blir du både mätt och belåten. Då får jag tacka för att jag fick vara med och spela med er idag. Nästa gång jag kommer så vill jag gärna att ni bjuder på lite finare väder. Mm. Ja, då var det bara en sak kvar. Matchen mot Marcus och Mika på Barsebäck. På det 17:e hålet, utsett till Sveriges bästa, missar jag en avgörande putt. Upp! Kom igen Mary, så spelar vi 18:e hålet. Nej, jag tror inte jag spelar nummer 18. Varför inte du? Nej, brorsan torskar hela Masters på den här hålet. Kom igen så spelar vi. Nej, faktiskt inte. Men då, jag lovar då, ingenting med att göra att ni leder, det lovar jag. Så rolig då. Hon kanske inte var en förstrykt av 15-åringar.